Jason Budan Radevane. In gioco Jones, che Marco Budan Mosiva c'è. In gioco Jones, che vestiglia se tutta Rodemon, dar Felice Hamishi e Fos. Ma farlo da rune giù, voglio ovas, c'è già di moglie, come le vivi, che muore, Alice Arabdo. In gioco Jones, che muore Rone, famiglia Azodo, usciri vuore, zendo, firmi, shabam. Thank you.
خاکت و اینکه این احساس رو به مردم منتقل میکنی. تا شاید اگر کسی، مطمئنم که کسی اینجا نیست، ولی اگر کسی هم فکر نکرد تا حالا با کلمات زیبای تو به فکر کنید. مرسی از تو شمیم عزیز. از خانم هلن باری هولز خواهش میکنم تشریف بیارنشون. از اعضای هیئت مدیره حزب لیبرال هستند. هلن فکر فرا توی هر دلکومه terrorinriktat klimat i regionen eftersom de finansiellt stöder terrororganisationerna. För oss liberaler spelar det inte någon roll om diktatorn heter Fidel Castro på Kuba, Robert Mugabe i Zimbabwe, Hu Jintao i Kina, Alexander Lukashenko i Vitryssland eller för den delen Mahmoud Ahmadinejad i Iran. För oss är det galet om diktaturen ligger 1000 mil härifrån eller i grannlandet. Vi vägrar att acceptera diktatur, valfusk och övergrepp oavsett land. Det finns bara ett styrelsesätt som är värdigt fria medborgare. Och det, mina vänner, heter demokrati. Ett annat Iran är möjligt. Iran skulle kunna vara ett fantastiskt framtidsland. En ung, ofta välutbildad befolkning, en dynamisk kultur och stor teknikpotential skulle kunna göra huvudstaden Teheran till Mellanösterns Eldorado. Men aldrig så länge som diktatorer som Mahmoud Ahmadinejad, religiösa ledare som Ayatollah Khamenei eller det mäktiga väktarrådet tvingar sig kvar vid makten genom våld. Det är inte västvärldens frihetsrevolution som pågår på Teherans gator. Det är inte vi som kämpar med livet som insats för friheten. Det är modiga iranier som själva kräver att få tycka, tänka och tro fritt. Men det är vår moraliska plikt att som svenska politiker inte tiga eller sitta still i båten eller passivt vänta och se. Det minsta vi kan göra är att visa tydligt, tidigt och trofast solidaritet med det iranska folkets rätt till demokrati. I dagens medietäta samhälle kan ingen säga att vi inte vet vad som händer i Teheran. Därför väljer vi att inte vara tysta. Därför stöttar vi aktiv frihetskampen i Iran. Zeynep Badasadi,